är bäst på scen åt Nacka Jojo och en av kampsportslegenderna Rickard Karnebo. Mina damer och herrar, Nacka Jojo. Hej, jag heter Rickard som sagt. Jag är sportchef på Nacka Jojo. Vi är en förening som har olika stilar. Vi är här idag för att visa MMA, eller Mixed Martial Arts, och sportjutsu och brasiliansk jutsu. Så att jag ska välkomna några in på scen snart. Ska se om Mike får lite musik där borta. Vi är ungefär 700 medlemmar och har barnträning från 7 år och till våra äldsta som är runt 60 ungefär. Så en stor spridning på åldrar och inriktningar. Okej, då ska jag välkomna Tulli Edman och Patrik Andersson in på scenen. Vi är här för att visa MMA-förbundets nya idrotter, Mixed Martial Arts. När man tävlar så har man inga benskydd och tunnare handskar. Då kommer visa lite grann hur våra träning ser ut. Varsågoda! Landslaget i karate och jutsu och Robin Holmqvist som tillhör landslaget i
i jiu-jitsu. Varsågoda. Yeah.
störst växande idrotten inom alla kampsporter tror jag. Det är brasiliansk jiu-jitsu. Och då har vi Tulle Edman och Ralf Karnborn som visar lite bi. Varsågoda. Jag vill också berätta att så fort den här uppvisningen är avklarad så kommer vi att inleda en talkshow här på scenen. Så att efter att Nacka-gänget är färdiga så är det uppmärksamhet mot scenen. Men ännu så länge finns det mycket kvar att titta på. BJJ är igång. Six, five, four, three.